Träningen började väldigt tidigt för mig. Jag blev neddragen på fotbollsträningen med farsan när jag var typ 3-4 år i någon så här knatteliga. Och sen dess har det bara rullat på. Jag spelade fotboll i några år och sen så kom basketen in i bilden för mig som blev verkligen min stora passion i livet och min stora dröm. Och sen dag ut, dag in jobbade jag bara fram och tillbaka för att bli så bra som möjligt på den idrotten och liksom försökte växa så mycket inom det. Jag tror att många av oss liksom fastnar i det här med att man vill alltid nå någonstans, att man måste komma fram till det där målet och så glömmer man allting. Och sen om man inte riktigt blir det som man kanske hade drömt om, som i mitt fall till exempel. Jag drömde om att bli en jättestor NBA-stjärna och tjäna jättestora pengar och vara liksom ansiktet för svensk basket och så vidare och så vidare. Och nu blev det inte så. Och då kan man ju se det på två sätt. Man kan se det som ett stort misslyckande och där har man ju varit också flera gånger rent mentalt. Men sen när man steppar ut därifrån och tittar egentligen på verkligheten så har man ju verkligen lyckats på många andra sätt. Och det är väldigt mycket man kan ta med sig från den tiden. Och det är så jag vill se på det. Det är det som är livet för mig, liksom, att man vågar ta de här små stegen hela tiden. Även de, alltså när det är så mörkt det kan bli. Att bara fortsätta gnugga ett steg i taget. För det är det handlar om. Sen vart man hamnar, det är inte så viktigt för mig. Men bara att du hela tiden vågar gnugga på. Fortsätta klättra, det brukar jag säga hela tiden till mina kunder och folk som frågar mig. Bara fortsätta klättra hela tiden och på det sättet så har du lyckats.